pervers då? De vill gärna att vi ska vara perversa. Bara vi visar lite naket, särskilt om vi är män. För män får inte vara sexuella. Särskilt inte över 50. Och särskilt inte gå ut som jag. Det är just det som är själva grejen här. Att göra tvärtom. Du som vågar kontakta mig, så kan vi fortsätta att leka. På lika villkor naturligtvis. När leken är kär, då har vi ju hittat hem. Och sex är ju ganska kul, eller hur? Det tycker ju alla.